Det är klart vi alltid håller tummarna för trisskraparna, men idag så håller jag tummarna så här stenhårt för Courage från Sollentuna som ska skrapa. För om du vinner mycket pengar, eller oavsett vad du vinner, så kommer pengarna gå till vad, Courage? Till mitt barnhem. I Liberia. Mm. Vad är det för barnhem? Det är ett barnhem för föräldralösa barn. Plötsliga barn som inte har någon som kan hjälpa dem gå i skolan och sånt. Så jag och min mamma och lilla syster driver ett hem, en skolan för dem. Mm. Och den här skolan behövs renoveras nu. Precis. Och det kostar en massa pengar förstås. Ja. Varsågod och ta en lott, Courage. Medan jag och Peter håller tummarna stenhårt här. Du tar första lotten. Jag tar första lotten. Ja, det är bra. Jag kan ta kuvertet där. Tack. Då kan vi börja skrapa. Hur känner du dig, Courage? Nervös. Ja, härligt. Så. Mm. 250 000 på första. Courage sysslar inte bara med det här barnhemmet eller jobbar här i Sverige, utan om jag har läst på rätt så skriver du dikter också. Jo, jag har skrivit över 600 dikter. Oj! Jag skriver en bok också, just nu. Som är utgiven? Nej, inte än. Mm. Men vi får se. Det är omsorgsfull skrapning idag. Precis på siffrorna. Mycket fint. 2,5 miljoner, 2 på 5 miljoner, och 1 på 100 och 1 på 250 000. Mm. Så. Och 2 på allt när vi går in på sista skrapet. Nej, men är det så att det blir 500 000? Courage, vad roligt! Ja, jättekul faktiskt. Nu kan ni ju verkligen renovera barnhemmet. Nu kan jag fixa mitt barnhem. Ja. Yes! Vad roligt. Ja. Och jag är så lycklig för din skull. Jättesnett. Hur känner du dig? Jätteglad. Jag är supernöjd. Jag var inställd på min 100 000. Så. Lite mer blev ju jättebra. Ja, det var 5 gånger så mycket. Stort grattis. Och tack vad så roligt. Mycket. Och lycka till nere i Liberia nu med barnhemmet. Tack så mycket. Tack, tack. Åh, vad härligt. Ja, vad härligt. Mm.